Paddling för många den tekniken som ställer störst krav till motorik och koordination. Det kräver mycket träning och få benarbete, höftarbete och överkroppsarbete till att fungera effektivt samman med tryck på både ski och stavar. Aktivt skuv med bägge ben. Lika bra tryck i fribensskuve som i hängbensskuve. I glidans paddling, som för de flesta är den mest effektiva tekniken i skishooting, är paddeltekniken tillnärmad symmetrisk. Vänd blicke, höftig och överkroppen mot skiretningen. Aktiva skuv ger sidoförflyttning från ski till ski. Start sidoförflyttningen i höftig i stan fe i överkroppen. Det vill säga undgå rotation och vridning. Vänd och skuv hela kroppen från ski till ski. Detta kräver både stabilitetsstyrke och väldigt god kroppskontroll. Spissing i knä och ankel är viktig. Foten under kroppen i nedsättet, så att du kan starta skuvet direkt i nedsättet. När du i tillägg grejer att hålla jämnt tryck mot underlaget och fullföra skuvet, är det lättare att få skin till att glida hela tiden. Då kan du hålla den jämna flyten som är typisk för effektiv paddling. I paddling kan det vara en fördel med relativt hög position och höftig gött framme. I avslutningsfasen av ett löp och i ryck är farten ofta större. Då kan det vara en fördel att gange lite djupare. Men här är höftig gött framme. Stavisättet sker samtidigt med nedsättet av hängskie. Armarbetet sker längs kroppen och mest möjligt i skiretningen. Paddling i stor fart kräver rask och bestämt armpendel fram. Armpendeln i paddling bör vara avspänt med låga skuldrar. Höppans paddling är effektivt i ryck och med full insats i bratte backar.